härligt. Ja, otroligt fight i hjärtan har den här killen. Ödmjuk kille. Ja, mycket ödmjuk. Men faktum är att resultatet av den mycket tunga golvning det faktiskt blev är ju ett massivt förarbete. Ja, absolut. Visst är det så. Vad han kanske saknade i och för sig här på slutet var att han fick den sista riktiga proppen. Men den behövdes ju inte, för han hade redan gjort allt jobbet. Nej, det kändes som han var på gång där i cirka stunder innan. Det blev en ackumulerad effekt. Det var helt kört. Okidoki, vi vandrar vidare för nu är det nämligen dags för kvartsfinal nummer 2. Det kommer alltså gå till så här att vi får dessa 4 kvartsfinaler nu avbetade i följd. Varefter vi kommer att ta en superfight, så kommer vi återvända till semifinalerna. Ny superfight och sen kommer vi så småningom att komma till finalen. Ja, det finns det intresse i ringen. Ja. Mot en riktig hårding från Schweiz som kommer igenom reporna här. Ja, heter Majstovic. Och ni hör se, första kvalificeringen klar här. Nordstrand vidare till semifinal nummer 1. Där har ni Topi Helins grundstatistik. Bara 23 år gammal. 93 kilo tung och ganska lång faktiskt. Då får vi väl in Majstorovic ruta här, ja. Ser ni att han är redan 31. Åren har börjat krypa på honom. Men han är kortare. Men tyngre, va? Och du, varför kör Majstorovic helt med rena fötter? Jag vet inte varför han kör. Du får ju värme i de här... Ja, det är inte skydd. Det är ju egentligen när man håller upp värmen och så. Det skyddar väl lite. Det känns väl skönare. Ja, han är van kanske att köra utan. Han prövar båda. Med spark från distans. Då byter vi taktik då. Vad ska vi säga om Helin? Ja, han ser riktigt hård ut och han ser ut som... Han kommer ju från, han har ju bakgrund i thai-boxning och kickboxning. Och det syns här på hans fighting-stil. Så bra händer. Från Åbo i Finland. Turku Thai Boxing Club. Med Majstorovic som... Vänster hand in, går höger knä upp. Jag var nära ögat där. Och det var inte långt ifrån. Nej. Vet Majstorovic tillbaka, bra med en bra höger hand, men får själv betalt. Två helt sporrar det här. Ja, båda ser stenhårda ut. Men jag tycker att Topi har lite bättre händer här. Så han får bättre utdelning för sina tekniker.
Baxnavi. En kort sekund, men det är inte mycket fastlåsningar. Det är... Oj, där var en snygg utspark. Där kommer snörsparken också. Den träffar riktigt bra den där. Ja, nu är han på G. Storovic har lyckats med ett par bra grejer. Plockat poäng på dem, men som du säger, det är väldigt bra händer på Elin. Han kommer in, han fick i alla fall vänsterhanden placerad. En sån stoppstöt, var får man sätta den? Kan jag sätta den överallt? Kan inte på Kalle väl? Nej. Inte på Kalle väl? Nej, det får man absolut inte göra. Känns det som tempot har gått ner lite här. Toppen ligger inte på lika, även när man kände av de här snörsparkarna från Petar. Det verkar som båda två har dragit ner sin aktivitet till två tekniker. Antingen så prövar man spark eller långt utifrån, eller också går man tätt in i närkamp och försöker klara sig på slag. Ja. Svårdömbron? Ja, det var svårdömbron tycker jag. Jag tror att... Undrar om inte Toppi lite fördel till honom. Håller helt med. Det är svårt att säga, men jag tror lite fördel. Jag tycker han träffar bra där i början. Med den bristfälliga kunskap jag besitter i detta så är jag enig med dig. Det är Toppi som gör det distinktare jobbet i varje fall med händerna. Här kommer den yxsparken. Det var nära ögat där. Oj, oj. Kommer nog snart sparken. Ja, han var på väg bak Toppi, så den satte nog inte så. Som man vet nu, sånt där kan ju imponera på domarna också. Ja, och det var väl ändå en poänggivande spark, ja. För han träffar ju trots allt. Ja. Okej, rond nummer två. Det gäller att bli av med hörngubbarna som är ganska sega att ta sig ut på den finska sidan. Och så är vi igång. Oj, nu skriker sekunderna i kör när han lyckas med sparken mot knät. Det är en liten taktik det där, tror jag, för att domarna ska höra att man blir påverkad om man ropar. I varje fall den stackars domaren som sitter mitt bland dem. Kan inte undgå detta. Nu zonar bifall. Och sen är vi i den finska ringhörnan och det krigas frenetiskt utan att någon får ut någonting riktigt ordentligt ur det. Kommer den här yxsparken igen. Oj, oj, oj. Nära att han landar den rent, men... Ja, faktum är att Helin ser aningen skakad ut där. Och dessutom har blivit träffad av högerhanden efter detta. Nu försöker han... Han är en hårding, Toppi. Anfaller bästa försvar, men... Men det finns nog tendenser till att det smyger in tvivel i det finska huvudet där borta. Nej, nu han vill hålla här. Man ser att han tog bra den där. Peter borde köra till en ytterligare växel här när han får träff på honom. Ja, då svarade han bra. Fick inte fullträff på någon av de slagen, men det är ju ändå en markering att han hänger i där. Medan Majstorovic nu försöker snickra faktiskt. Han ligger och letar efter att träffa rent med högern. Toppi verkar vara tillbaka nu här. Han kan återhämta sig. Men efter att ha krisat en stor portion av ronden så har han nog lite uppförsbacke i den här ronden att hämta in. Ja, nu kommer han tillbaka. Ja, han gör det. Och han har fortfarande 45 sekunder kvar av ronden, så det finns tid att arbeta på och pröva han. En round kick där. Och bra mot knät och uppföljning också. Ja,
Storys verkar vara en riktig rymning ändå. Ja. Jag såg att tiden gick och måtta här med snörspark, men det kom aldrig någon. Han gick och vände som man skulle dra en sån här snörspark till, men det kom aldrig någon. Stopp, säger ringdomaren och tar isär dem. Men det är också det sista som sker i ronden. Ja, ja, det är också en svårdömd rond. För att början av ronden så tycker jag Peter Trum, men han kom igen Toppi. Men jag tror att domarna såg nog det vi såg också. Att han blev ganska hårt träffad och han krisade faktiskt. Han krisade ett tag där. Ja. Men han är en hårding, han kommer ur det här. Han är en riktig hårding, ja. Det är ingen dålig comeback den sista, med den sista 45-50 sekunderna. Han är ju faktiskt är den som dominerar, men på det hela taget kanske så all right. Om inte annat för spänningen då så delar vi ronderna. Ja, precis. Precis. Men vad jag tycker att Toppi ska göra, han ska ligga på lite mer. För jag ser att Peter han behöver utrymme för de här snörsparkarna. Ligger han lite tätare på, han är bättre på händerna och utnyttjar det, händer och knän där. Så tror jag att det är nog nyckeln till den här fighten för Toppis del. Ja, kan du ha alldeles rätt i. Får strax svaret, tredje och potentiellt sista ronden. Medan Ronny Branting, oj, där kommer höger om mig, försöker han träffa om. Igen. Omgivningen blir alldeles duschade här. Ah, det är ju tufft. Aj, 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 miss. Men han slapp betala. Ja. Han ligger ut med repen. Och Toppi är aktivare. Och smart låser han faktiskt upp Majstorovic där så han inte fick mycket gjort. Båda ser verkligen vältränade ut. Det är ingen som ser speciellt trött ut. De kör på i bra tempo. Toppi ser väl lite trött ut. Såg jag nu när han drog ett djupt andetag precis. Men han är också den som har jobbat mest så här långt i ronden så det kanske inte är så konstigt. Nej, precis. Nah, all right. Även Majstorovic andas. Ungt där borta. Men är ettrigt på. Ja. Vill inte vika. Och träffar med högen. Visserligen långt ut. Fick ingen större effekt. Men han är ettrig som bara den ut med repen. Och hela tiden nu satt vår finländske vän under press. Nu kom den igen den där yxsparken. Det var väldigt nära att den träffade. Ja. Han är hårfint ifrån ja. Att landa där. Det är just så här i slutet av ronderna när man är lite trött, det är risk att man går på en sån där. Ja, då och där kommer prova en backhand. Det är samma med den tekniken, va. Det är en väldigt överraskande teknik som när man är lite trött och går och slarvar med garden så kan det vara väldigt farligt. Och det är lite sjöfartsterminologi just nu i den finländska ringhörnan där man rollar ohoj. Ja. Och den här gången Toppi gör någonting bra. Oj. Ja, vi har en mycket tät, mycket tuff match. Det här är ingen lätt jobb för domarna att skilja dessa två herrar åt. Nej, det är inte det. De har mötts slag för slag och spark för spark. Två vältränade, riktigt tuffa gentlemen som har kommit hit för att göra upp till sista sekund. Det här är bra. Ja, det är mycket bra. Stopp, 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 skriker vår ringdomare med blott sekunder kvar i ett försök. Där nu måttar man. Ah, oj. Kommer Majstorovic stark. Ja, du Ian, döm den. Ja, det är väldigt svårt dömd alltså. Väldigt, väldigt svårt dömd. Finns det risk för en extra rond här? Ja, det finns det tror jag. Jag har väldigt svårt att döma. Jag tycker i och för sig att Peter träffa hade de finare träffarna. Men Toppi jobbade kanske lite hårdare från början om man ser matchen i sin helhet. Vad är det? Vår
våra finländska vänner upp i ringhörnan igen med tanke på vad som hände i förra pausen. Vi har repris här. Oj, där träffar han bra. Ja, det träffar han bra på. Där kommer snösparken igen. Och det verkar som båda två är nära på inställda på en extra roll. Det ser ut som Peter blöder näsblod här. En extra roll. Ja, det var som vi sa. Undrar om han har brytt sig näsan, Petter. Samma sätt, Toppi. Samma sätt. Åtta var. Blöder näsblod, men det verkar hon har fått stopp på det. Ja, det verkar. Nej, det är nog ingen fara. Det var nog... Ja, det är logiskt ändå om inte tillsammans. Så grymt det än är, för de har jobbat stenhårt på våra två. Nu ska de lyckas alltså få upp fighting-spiriten och lägga på ytterligare tre sten, tuffa minuter. Och Topi Elin börjar som om han knappt... Oj! Händer det? Han träffar precis när han var på väg in där, Topi. Det här är ju också en sån sak som spelar in i senare turneringen, va? Har gått en extra rond. Det... Ja, visst, visst. Klart det gör. Och han är väldigt farlig med låga sparkar nu, Majstorovic. Han har varit stentuffa träffar här nere kring, nästan nere kring anken. Jag tror att snart kommer han skifta och sparka upp mot huvuden. Han börjar bry sig om de här bensparkarna. Man börjar tänka på dem här och tror att Peter kommer sparka upp mot huvudet. Prova att lura honom där. Ja, jag tror det. Annorlunda klart, nu är det ju frågan om vem som bäst disponerar sina krafter också. Ja. För båda är rimligtvis oerhört trötta efter den urladdning de har haft. Det var en non-stop action i 3,5 rom. Ja, men han tar över här, Peter. Ja, väldigt, väldigt bra sparkar ner mot Helins vänstra fot. Han är nästan nere på foten och sparkar honom. Han är långt, långt nere på låret där. Vi ser en... Och då klarar han fram sin finska sisu. Ja. Hösser på! Oj, oj, oj. Och träffar med uppercut på insidan. Och domaren tar undan honom. Och då är det väl lika bra att fortsätta. Väldigt bra in i mellangärdet. Vilket tufft jobbat. Ja, vilket jätta. Helt sant. Var får han krafterna ifrån till det här nu? En finska season. Ja, det är det. Nu är det hackapelle. Han måste in och låsa lite, för någonstans måste han också få syra här. Det är otroligt svårdömt. Nu har Toppi tagit över här. Ja, det är ruggigt. Ja, det är ruggigt. Det svänger hela tiden. Nej, det ska 17 vara domare i en sån här match. Det blir ju de små finesserna som avgör detta för syvende och sist. Men det blir väldigt lite som skiljer dem åt. Och sett ur den aspekten är det ju mördartufft att behöva bötas redan i kvartsfinal. Ja. Och göra en sån här urladdning. Ja. Det är toppidrottsmän det här. Ja, att dessa grabbar behöver vara tränade till absolut maximal potential, det är en självklarhet. Det finns ingen som skulle orka det de har gjort här nu. I först 3x3 och sen gör de ytterligare 3 minuter i samma tempo. Ja, det ska bli riktigt spännande här. Jag kan faktiskt inte säga. Där har vi Zlatan Ibrahimovic i bild också. Hemma i Svedala, ja, och i Globen för att se på detta. Att se här. Varför räknas inte det som en nedsparkning då? Nej. När han ändå lyckades med själva sparken mot den här gärdet. Det kan vara så att han var på väg och gjorde en teknik där och ramlade. Det var väl inte riktigt... Nej, de tar in det även i delen. Det var hans comeback efter att det var riktigt illa. Satt han igång och bara dyngade iväg vad han hade och kom med den fina uppercut. Samlar in domarpapper medan herrarna syre sätter sig så gott det går. Och det är spännande.
Och vi ska ha kommit fram till ett domslut. Vi ser upp på vår ringdomare. Han är lika svettig som grabbarna. Han får jobba han också. Han får jobba hårt. Och det är överlägg sen nere vid kollegiet. Och man bestämmer vad. Buffer på väg upp i ringen. För att tillkänna i följande. Ladies and gentlemen, after four rounds of action, we go to the judges' scorecards for decision. Winning by a score of 2-1, fighting out of the blue corner and advancing to the semifinals, the Iron Bull, Toppi Helin får det. Jag tror att hans arbetsinsats gjorde sitt i domarpapperna. I vad som måste ha varit ett mycket tufft och jämnt och hårt domslut så får vår finska vän detta och välförtjänt kommer han ner för trappan.